Priset i kategorin Årets eldsjäl presenteras i samarbete med Kanadapulkan. Hej, välkommen tillbaka till Jaktgalan. Här sitter jag, redo att förhoppningsvis få ringa två finalister. Det känns som att jag börjar på att bli lite varm i kläderna för det här med att presentera finalisterna i kategorierna inför den stora galakvällen. Förra avsnittet så presenterade vi finalisterna i kategorin Årets jakthund. Och nu har vi kommit fram till Årets eldsjäl. Den här kategorin lyfter de där personerna som brinner lite extra för jakten och som kanske är just den där mentorn för många nya jägare och som förhoppningsvis också marknadsför jakten så fler blir intresserade. Innan vi går vidare så vill jag höra vad juryn har att säga om den här kategorin. Årets eldsjäl är den viktigaste kategorin på galan när det gäller att rekrytera nya jägare och att sedan få behålla dem som jägare. För när man precis tagit sin jägarexamen och börjar komma ut på jakt finns det så otroligt mycket man ännu inte kan, även om man läst jägarskolan. Det finns enormt med begrepp och oskrivna regler och tyvärr finns det många erfarna jägare som är snabba att kritisera de nya jägarnas så kallade dumma frågor och göra sig lustig på deras bekostnad. Då behöver vi eldsjälar som fungerar som mentorer och goda förebilder, som brinner för jakten och som gör allt för att vi jägare ska ha ett så gott rykte som möjligt. De fem som är nominerade i den här kategorin stämmer alla väldigt bra in på den beskrivningen. Anders Wiklund har med sitt projekt Tätortsnära jakt drastiskt minskat antalet viltolyckor och ökat allmänhetens acceptans för den svenska jägarkåren. Anna-Karin Westling är en eldsjäl utöver det vanliga som spenderar fler dagar på havet än hon gör på land. Hon har ett tätt samarbete med fiskenäringen, hon utbildar nya säljägare och hon delar gärna med sig av sina erfarenheter genom guidning och till sina praktikanter. Erika Lindqvist är en jägare med många järn i elden. Hon är aktiv eftersöksjägare, sitter som biträdande länsansvarig jägare i NVR, JAQT-ansvarig och mycket mera. Hon lägger även mycket tid på att utbilda nya unga jägare både inom sitt yrke på studiefrämjandet och på sin fritid. Jonas Johansson driver Jakten för alla, ett projekt för att hjälpa funktionshindrade ut på jakt. Han anordnar även välgörenhetsjakter varje år för att samla in pengar till olika organisationer. Och allt det här gör han helt utan något som helst eget vinstintresse. Kenneth Skynsven är eldsjälen som tar ungdomarna under sina vingar och hjälper dem fram genom jägarskolan. Sedan 80-talet har han sett till att göra jakten och viltvården intressant och glädjefylld genom den så kallade vilda lådan som han på ett lekfullt och lärorikt sätt delgett många skolklasser genom åren. Oavsett vilken av de här fem som står som slutgiltig vinnare så har vi nu fått lyfta fram dem genom sin nominering. Lycka till från oss i juryn! Tack för det! Då mina vänner så kommer jag att lämna över ordet till kategorins sponsor, nämligen Dick Karlsson från Kanadapulkan. Hallå där, Dick Karlsson här. Jag representerar Kanadapulkan och vi stödjer årets jakt och i den kategorin årets eldsjäl. Kanadapulkan är ju det lättaste, smidigaste, bästa och billigaste alternativ när vilt ska dras fram. Kanadapulkan tål tuffa tag i skogen. Och pulkorna tål även hög värme och stark kyla. Detta eftersom de är gjorda i en specialplast. Det är ju även också väldigt hygieniskt att dra fram vilt i Kanadapulkor. Kanadapulkan är värd för deltävlingen Årets eldsjäl. Och utav fem nominerade så är det två finalister nu uttagna. Det är Jonas Johansson och Kenneth Skynsven. Jonas, han driver två olika projekt. Ett projekt där han hjälper handikappade att jaga. Och ett där han arrangerar välgörenhetsjakt och då behållningen går till olika hjälporganisationer. Kenneth, han har vigt sitt liv åt ungdomar och utbildar dessa i olika grupper i jakt och viltvård. Vi från Kanadapulkan önskar både Jonas och Kenneth lycka till i tävlingen Årets eldsjäl. Tack för det, Dick.
Och eftersom varken Jonas eller Kenneth vet om det här så tänker jag i vanlig ordning slå dem en signal och berätta den glada nyheten. Vi ska se här. Jag har ju som sagt en liten fusklapp med nummer på. Ja, Jonas. Hej Jonas, det här är Katarina Olsson från Jaktgalan. Hejsan. Hejsan, hur är läget med dig? Det är bara bra. Jaha, vad gör han en sån här dag? Jag är hemma med min sjuka son. Aj då. Jag sitter och tittar på barnprogram. Åh gud vad roligt. Hörru du, varför ringer jag dig då tror? Ja, det kan man undra. Det kan man undra. På en sån här dag liksom. Ja. Mm. Jo men jag ringer ju till dig för att berätta att du är en av två finalister till kategorin Årets eldsjäl i Jaktgalan. Oj, det var kul. Det var väl roligt? Det var jätteskoj var det. Ja, vad härligt. Vad kul. Det hade du inte räknat med. Det hade du inte? Nej, det hade jag faktiskt inte. Det var så många bra som var med och nominerade så det hade jag inte räknat med alls faktiskt. Ja, men du vet. Då har du gjort någonting väldigt bra då, ser du, som har fått så mycket röster. Tydligen. Hörru du, nu är det så här. Jag och Bosse Sköld, kommer ju att sända den stora galakvällen den 20 februari klockan 8 på Jaktgalans hemsida och på YouTube. Ja, så då får du borsta av smokingen och sätta dig till rätta och fram med bubblet och popcornskålen och allt det där. Ja. Men du, stort grattis så länge och så hörs vi igen. Stort tack, det gör vi. Ha det gott. Tack. Hej. Hej, hej. När vi ändå är liksom på gång så då testar vi Kenneth också. Kenneth. Hej Kenneth, Katarina Olsson, Jaktgalan. Hej då, hej då. Hej då, hej då. Hur är läget? Ja, det får gå, vet du. Jaha, det är bra. Det får gå. Mm. Ja. Vad gör du idag då? Nej, jag har varit ute och gått. Jag har stycket rådjur och det har varit lite grejer och sånt där. Och det. Jaha, är det du själv som är skytten? Nej, jag hade... Ja, man får inte, men jag har lite elever här, så jag fick lära sig att stycka då. Ja, vad härligt. Det är bra. Ja. Det är bra. Ja. Hörru du, varför ringer jag dig idag då? Ja du, jag har inte en aning. Du... Nej då, men vet du vad? Jag ringer till dig faktiskt för att jag vill gratulera dig till att ha blivit en av de två finalisterna i kategorin Årets eldsjäl. Åh, vad kul då. Ja, det är väl härligt. Ja, visst. Ja. Den 20 februari så kommer jag och Bosse att sända själva Jaktgalan-kvällen klockan 8 på Jaktgalans hemsida och på YouTube. Ja, ja. Och nu vet ju jag att du har blivit lite modern med dator och sånt på grund av corona. Ja, jag har tack vare hustrun. Jag håller bara på att hjälpa mig. Det fungerar väldigt som det hjälper. Det är bra det. Ja. Så då får du kamma av, eller borsta av smokingen, vet du. Så får du sätta det till rätta klockan 8 då den 20 februari. Ja, jag vet. Hörru du, stort grattis Kenneth. Och så håller vi tummarna så hörs vi snart igen. Ja, jättekul det. Ja, jag ska till er att jag får hitta specialister som hjälper med den här datorn. Det blir bra det. Ja, det blir väl det. Ha det gott. Tack, hej med dig. Hej, hej. Ja, hörni, då får jag säga stort grattis till både Jonas och Kenneth. Och jag passar också på att skicka ett stort grattis till er andra som blivit nominerade. Och bara att bli nominerad till Jaktgalan, det är ju stort i sig. Och som jag sa till Kenneth, den 20 februari så kommer vi få veta vem av de två finalisterna som tar hem titeln i kategorin Årets eldsjäl. Vinnaren kommer att få ett inramat diplom som bevis på sin utmärkelse men också ett kontantpris på 5000 kronor. Plus att Kanadapulkan skänker ett fint pris. Då så hörni, då tackar jag för att ni har tittat på det här avsnittet inför årets upplag av Jaktgalan. Imorgon så sänder vi nästa avsnitt och då kommer det att presenteras finalisterna i kategorin Årets medieprofil. Tack för att ni har tittat och vi ses imorgon. Jaktgalan arrangeras av Allt om jakt och vapen i samarbete med Svenska Jägareförbundet. Huvudsponsorer är Saco och Ultracom. Vinstsponsorer är Crispy, Hylte Jakt och Lantman, Svedea, Kanadapulkan, Prepare for Hunt och Remsle of Sweden.